9시 6시 일하는 사람들 빡빡한 생활에 휴식도 필요해. 눈치도 없이 찾아오는 야근과 예고도 없이 가야 하는 회식도 가끔은 내게도 휴식이 필요해. 내가 좋아하는 늦잠도 뚜루루 보고 싶던 영화도 보고 라라라 깜짝 친구들과 떠나는 여행도 나에겐 휴식이 필요해. 월요일 금요일 지겨운 생활들 늘 같은 일상은 휴식도 필요해. 내가 좋아하는 늦잠도 뚜루 보고 싶던 영화도 보고 라라라 깜짝 친구들과 떠나는 여행도 나에겐 휴식이 필요해. 내가 좋아하는 그대와 두두루 달콤한 데이트. 내가 좋아하는 늦잠도 뚜루 보고 싶던 영화도 보고 라라라 깜짝 친구들과 떠나는 Lisa sa, problemet med dig är att du är för bra på att säga sånt man vill höra. Lisa sa, problemet med dig är att du är för bra på att göra sånt man vill att andra ska göra. Vem är du? Har vi någonting? Jag kan inte se något för allt smink. Lisa sa, problemet med dig är att du är så långsam. Och jag vet att det är fel att jäkta. Lisa sa, problemet med dig är att du är på låtsas. Fast kanske är det bara så man kan vara äkta. Vem är du? Har vi någonting? Jag ser inte igenom så här tjockt smink. Vem är du? Är du värd någonting? Jag ser inte igenom så här tjockt smink.
Lisa sa, problemet med dig är att du är så långsam. Och jag vet att det är fel att jäkta. Lisa sa, problemet med dig är att du är på låtsas. Fast kanske är det bara så man kan vara äkta. Vem är du? Har vi någonting? Jag ser inte igenom så här tjockt smink. Vem är du?